Hälsa på maten. Hejsan, heter Marcus. Jobbar som kulinarisk kreatör på Okla Food Sverige. Vi har tagit fram en klok kokbok, det var inte så lätt att säga det. Men den heter Hälsa på maten, pedagogiskt material. Och vi ska laga några rätter tillsammans. Och med mig idag till hjälp har jag... Ines, Max. Då kör vi! Har du kollat något recept, Max, du vill göra? Vad är det för något då? Fruktsallad. Det är fruktsallad. Och då har vi ju alla ingredienserna här, va? Som vi behöver. På bild. Plockar vi ihop det då? Ja. Jag tar av skalet nu. Så. Skalar du apelsinen i den? Bara bryt ut dem. Ja, det gör det. Och så delar vi dem. Så lägger Max melon och vindruvor. Och så ska vi ha lite som vaniljyoghurt. Det gillar du. Ja. Säger du stopp? Stopp var det där, ja. Du Max, kan inte du ta lite havrefras och lägga på då? Ja. Det är till, va? Stopp. Ja. Du missade en. Då har vi gjort en fin fruktsallad. Ja. Ser det inte gott ut? Ja.